Mina damer och herrar, kära tittare, det har blivit dags för finalavsnittet av Gäddfemman 2019. Det har varit en rejäl prövning för våra kära butiker och en utmaning för produktionsteamet. Men den fantastiska miljön och de fina vattnen har verkligen gjort det väldigt intressant. Under finalavsnittet får teamen välja ett av vattnen som det fiskats i under serien. Det är nu Gäddfemman 2019 ska avgöras. Må bästa team gå segrande ur slaget om Norrland. Gäddfemman 2019 presenteras av Ram Mounts, Mojo Boats, Humminbird, One Boat Network, Minn Kota, Sportfiskarna, Svedea och Finnval och av Svartsankor, Pinewood, Westin, Wolf Creek Lures, Rapala, Abu Garcia, Savage Gear, Gator, CVC, Fly Dressing, Darts AB, Costa, Ursut, Daiva, Grundens. Inför finaldagen, finalavsnitten, så är det målet för oss. Vi kanske inte kan nå ända upp, det är en lång tuff väg. Men vi ska banne mig ta en riktigt stor gädda i alla fall. Och sluta med flaggan i topp på det viset. Ja, det är absolut. Så en 110 plus imorgon. Jag är så jävla taggad. Alla har det i sina egna händer. Alla kan vinna. Det är galet spännande. Det är klart man är nervös. Var ska vi fiska? Var ska vi börja? Var ska vi sluta? Vad ska vi göra? Men det är all in nu. För att vinna imorgon, då måste vi ta hem allt. Ja, vi måste ha 2 meters fiskar, men vi måste också ha tävlingens största fisk för att vara säkra. Gör vi inte det så förlorar vi. Ja. Men vi kommer göra allt i vår makt för att vi ska... Tävlingens största, det är 109 just nu. Det är inte bara. Jag har fått större i de här vattnen. Det har vi fått. Vi har ju tagit 2 episoder i alla fall. Ja, det kändes ändå... Första dagen tyckte jag trodde ju inte... Alltså, vi tror ju aldrig på nej, oss själva. Det är ju lite så. man tror att de andra har fiskat bättre än själv alltid. Men det har ju varit gött. Ja. Men sen blev det från hero to zero. Ja, platt fall. Absolut. Rakt ner i afton. Vi fick ju mycket fisk, men helt fel fiskar. Vi hade liksom inte... Jag vet inte, vi fiskade nog lite på fel ställe och sådär, för vi lyckades liksom aldrig hitta de här metersfiskarna som vissa av de andra lagen gjorde. Och sen har vi ju inte riktigt prickat dem i de andra sjöarna heller. Vi har ju en väldigt dålig Gäddfemman-poäng där vi ligger näst sist. Så att imorgon får vi steppa upp. Ja. Vi ska snaska 2 ruskigt stora gäddor, de 2 största. Och sen ska vi vinna hela skiten. Och 3 över metern siktar vi på. Ja. 3 över metern resten. Ja. Ja, samma spelregler. Alla har samma beten. Samma färger. Och då är det bästa teamet som kommer vinna. Ja, så är det. Absolut. Här kan man inte komma undan med några specialtricks. Utan så är det. Jaha du gamle gosse, nu gäller det att knyta ihop säcken här. Nu ska vi ta dem. Yes. Ja. Gäddsäcken. Är du laddad? Jag är laddad till Är tusen. du laddad? Ja, jag är laddad som fan. Då kör vi. Nu kör vi. Ja. Ja, det är spännande. Riktigt spännande. Ja, vi är ju inte bestämt. Vi är de enda som inte har bestämt oss. Nej, vi är inte riktigt bestämt oss än. Vi är väl den enda som står och tvekar. Vi har inte sagt någonting, men vi funderar faktiskt på att köra en... Vi kör nog fram 2 sjöar imorgon, men det är inte inte alltså här uppe är det inte nästgårds heller. Nej. Det är ju inte som man åker till affären och köper paketmjölk på cykeln liksom. Men vi startar på det sjöar på igår, startar vi på förmiddagen. Det är 100% säkert. Sen fiskar vi 3-4 timmar, så ser vi hur det ser ut. Och har vi inte gått vägen, då drar vi. Då kör vi. Nu tar vi den. Nu ska vi fan köra hem det här till Örebro.
Det är våran tur i år. Det är det. Vi är heta som strykjärn. Vi tar det här nu. Teamen är i full fart med att sjösätta på deras valda vatten som de även får hoppa mellan om de vill lägga den transporttiden. Nytt idag är även att alla teamen får ta sina första kast klockan 8 ute på vattnet, alltså en flygande start. Det är ett riktigt stökigt väder de har att vänta sig idag och prognosen säger regn inför mer eller mindre hela dagen. Hur detta kommer att påverka fisket, det får vi se. Om vi kikar på poängställningen så ser vi att Team Sportfiskegiganten leder med 11 poäng, följt av Sporting och Upplev som har vars 10 poäng. Jiggar.nu har hittills skrapat ihop 8 och Byda Spön 6 poäng. Gäddfemman-poängen kommer att avgöras i slutet av denna finalepisod där teamens 2 längsta gäddor räknas och baserat på den nya totalen delas poäng ut om 1 till 5. Här har till exempel Giganten goda chanser att klättra och plocka hem värdefulla poäng, men då måste de också fånga fina toppfiskar idag. God morgon, god morgon, god morgon! Vilken härlig morgon vi har framför oss. Regn, ingen vind, det är mulet. Jag fick en ölkorv i näven av rostaren. Kommer få bli frukost. Så vi väntar här nu på att vi får börja fiska. Vi gick upp i tidigt på morgonen för att liksom köra bort till vår lilla spot som vi har tittat ut. Aldrig varit här innan. Ser väldigt intressant ut. Vi har en stor grunna framför oss. Innanför en stor lekvik där en bäck rinner ut. Och sen har vi massa mindre grunnor utanför oss. Så detta området här är vår plan A och idag måste vi leverera. Ja. Ja, nu är vi på första platsen. Taggade till tänderna. Blött och riktigt osexigt väder är det idag. Och här ska vi lägga 4 timmar max. Är vi inte nöjda efter det, då skiter vi och så drar vi till den första sjön. Det är våran gameplan idag. Och vi går för vinst. Det är därför vi har den här planen och vi är löjligt taggade trots skitvädret. Idag ska vi bjuda upp till en riktig dans alltså. Det finns inget att orda om. Eller hur gubbi? Det blir grymt. Det blir grymt. Finalepisoden. Nu kör vi. Vi får se vad de andra har dragit. Jag har sett en båt åka förbi oss och upp i norra delarna. Vi fiskar gryndfiske, startspot för oss. De andra vet inte vad de är. Skitsamma vad de andra är. Skitsamma vad de andra är. Det är bara upp till oss nu. Vi måste fiska bra. 3 ska upp idag. 3. En riktigt stor jävla fin, fet gädda ska upp. Yes. Startbeten. Bam! Wolf Creek Lures. Backtail. Big tail. Hörru, nu kör vi. Idag är en lite annorlunda dag för att idag fick vi rampa var som helst. Börja fiska klockan 8. Alla ska, åker du långt så får du börja fiska 8. Så vi har samma fisketid hela dagen. Just nu så håller vi på att checka av en vik här. Vi har kollat upp här och det ser ganska så bra ut, eller? Ja, men det gör det. Det ligger något sten här och grejer. Ja. Så att vi har någon minut kvar till klockan 8, så nu kör vi. Det var en helvetesfärd upp hit i regn. Det gick bra. Ja, det gick jättebra. Håkan kör som en gud. Men det är som sagt, det är inget roligt väder idag. Jag tror inte gäddorna tycker det är särskilt roligt heller med regn. Det är ingen som gillar regn, tror jag. Det ska bli spännande det här. Vad säger du, gubbe? Det kommer bli jättespännande.
Du är lite blöt. Ja. Inte inuti. Där är jag bara het. Ja, vilken jävla tur att vi har de här kläderna som vi har. Annars hade det inte varit roligt. Nej. Teamen har nu nått sina platser och förbereder sig inför en lång och blöt finaldag. Klockan är 8 och dagens första kast får läggas. Nu börjar finalen av Gäddfemman 2019. Idag tror jag det kommer att bli väldigt tufft fiske. Vi har ingen vind överhuvudtaget i princip och ett ihållande regn. Så det är ju ett riktigt lågtryck som ligger över oss. Så att, och kallt är det. Det är kallt. Så det blir nog tufft idag. Det gäller nog att fylla pappret så kanske det kan räcka. Men det tror jag i och för sig inte. Utan någon metersfiskare kommer det säkert kunna bankas upp ändå. Så att vår utgångspunkt är att fånga 3 metersfiskare idag. Och gör vi inte det så tror jag inte vi kommer att ha någonting med toppstriden att göra. Det är tur man har bra kläder. Tänk på, du vet man kan lägga pengar på dyra spön, dyra rullar, massor av beten. Men har man inte riktigt bra kläder om man är ute och fiskar så blir det ingenting av det. Dyngblöt, jättekall, så får man köra hem. Så tips för mig är ju i alla fall att köpa riktigt bra fiskekläder som klarar regn, de är vindtäta när det blåser riktigt mycket. I detta fallet har vi kläder från Pinewood, sjukt prisvärda kläder som håller vind och väta ute utan att kosta skjortan. Rekommenderas mycket starkt. Och kolla så läcker man blir i det. Alltså, look at the lens of it. Allt klär om skönhet. Allt klär om skönhet, ja. Inget missklär om ful. Va? Och inget missklär om ful. Ja, det är sant. Nej. Jo. Nej. Den är hyggligt lång. Den är hyggligt lång, Stefan. Ja. Och den är fan en bra alltså. Du sa ju nej. Ja, men jag kände inte. Bra! Så den! Babam! Tog på en piggshed i snaskgösfärg. Grymt skönt med en första fisk, rätt så omgående. Den skulle varit lite större såklart. Men den är en jättefin gädda. Och han pussar mig med sitt... Kan ni tyga? Men va? Ja, dagens förutsättningar de är riktigt tuffa. Det kommer att bli ett riktigt tråkigt väder idag. Det kommer att vara regn i de nästa 15 timmar här. Så vi kommer inte slippa undan en enda minut. Vi kommer att vara dyngsura redan från start till slut. Sen är det ingen vind. Det påverkar lite grann. Men det är inte för oss allihopa, så det är bara att kämpa på. Vi har ju faktiskt chansen som skulle behöva ett par riktigt fina kickar idag. Igår fick vi ingen riktig kickar, så den skulle vi behöva idag. Och det är skönt om de kommer upp nu. Och skönt om det klär på en nu. En 110 är okej. Det kommer komma upp en gris idag. Hoppas på att det är våran båt. En sak också, det när man ska fiska som vi ska göra idag, det är att det innebär ingen mängdfiske. Det är bara gå för de stora, fiska svåra ställen där huggen inte blir många. Jag ska säga att får vi 5 hugg idag, då ska vi vara nöjda. Och då gäller det att de huggen, först och främst att vi faktiskt nailar dem. Och att det är storlek på dem. Och det är lite... Det är psykiskt jobbigt att fiska, stå och kasta på samma spot, samma ställe i 3 timmar, 4 timmar och inte ens tillstymmelse till liv. Och helt plötsligt, när du som minst anar det, bam! Då måste du vara beredd.
För är du inte beredd och du missar den fisken, ja, då förlåter du inte dig själv. Alltså. Det är vinst, eller så är det plattfall som gäller. Men försöka, det ska vi. Nu har jag fiskat med Wolfshad. Med en 7-grams klippon. Vi kom lite längre in i viken. Det fina med det här systemet, Darts Clip Weights, det är att du har 3, 5, 7, 10, 14 gram. Så på några sekunder ändrar du viktningen och anpassar dig till det nya djupet som dök upp. Det är fruktansvärt smidigt, hur enkelt som helst. Och du fiskar mycket effektivare på det här viset. Så Clip Weights, det rekommenderar jag starkt. Ja, vi har ett litet krux här, det är ju total lävik. Ja. Så i fortsättningen ska vi, när vi fiskar av den, så koncentrerar vi oss på sydvända viker, eftersom den lilla vinden som här kommer därifrån. Men det ser ändå lite för bra ut för att inte fiska av här först. En stöt. Nej. Ja. Ja, bra Karl! Ja, men den är fin. Den är helt okej. Och den är i hoven. Bra. Jag tog ett par spötoffer åt det också. Ja, där vi ändå höll på. Ja. En gädda som ni ser, 83 lång. Tog på en McRubber Black Pike som vi har fått bra på de här dagarna. Men kan vi få några på papper här inne som är hyfsade öval så har vi en start. Men med tanke på gårdagen hade vi fått en 96 igår, vi hade varit tvåa, vi hade varit med oss slåss om segern. Nu drog vi en riktigt sur nitlott. Så att idag liksom vill vi bara avsluta fruktansvärt snyggt. Och kan vi ta några placeringar så är det riktigt bra. Jag håller tummarna för er böjda. Det är verkligen ett tufft väder våra team fiskar i, men fisken verkar ändå hugga lite direkt på morgonen. Vi tar en titt hos Team Upplev. Vi är på första spotten. Vi var här med en liten McTail, eller en liten McTail med Big Tail. Liten med naggande god. Liten med naggande god. Jag hade världens påslag. Han satt på i typ 3 sekunder. Sen tappade jag. Jag vet inte varför. Vi hittade ett litet ställe. Vi saktade ner utanför en vik som vi skulle åka in i. Och då såg vi på ekolodet. Det var lite strukturer och jättehett. Så då bestämde vi oss för att stanna där och testa. Det är liksom sista utposten innan gäddorna kan simma ut på djupt vatten. Det här var lite vad vi behövde. Känna att det här stället finns det fisk på. Och vädret är nu inte bra för att säga exakt hur det är. Men med regnet och det här totalt spegelblanka. Men håller regnet upp lite sen, vilket det kunde göra om vi har tur, då kan det vara toppläge här. För nu vet vi att fisken finns här. Och vi har inte fiskat den här spotten tidigare. Och det är väldigt intressant. Vi matar på. Mycket intressant. Mm. Jajamän, 62 centimeter. Höj på satan. Dagens första fisk hög på en McRubber, snaskarljusen. Riktigt trevlig färg faktiskt, i det här klara vattnet. Ja, det kunde vara trevligare om de hade varit på en meter, men det känns ju alltid bra att starta med en hyfsad snabb fisk liksom. Jag tror det är något lag som kommer tanka upp träet. Ja, jo. Det är bara att inse.
Ska vi ta hem gäddfemman 2019 så får vi fiska som demoner idag. Ja. Och att vår chansning går hem. Ja. Vart bra. Där. Börjar de komma igång lite här? Ja, idag verkar ju alla gäddor räknas, så att den här är en sån som man bara krokar av i båtkanten så snabbt som möjligt. Stefan har på en här med nu, så de verkar vilja hugga lite då, men de är små tyvärr. Den är 66. Liten sniper. Men fina som vanligt. 86. Ja. Vi får inte fånga några stycken. Nu har vi i alla fall fått 3 på papper. Ja. Det är det viktigaste. Och gång med uppgradera. Ja, det är sån en dag som idag. Hvor det öser ner och kommer öser ner hela dagen. Man är oerhört glad när man står i ett sån här superplak för Grundéns. Med deras specialmembran som gör att det är 100% vattentät. Spelar ingen roll hur mycket det blåser och det regnar. Du har då alltid tör på kroppen. Bättre än så här blir det inte. Och idag är jag oerhört tacksam för det. Det är fingrarna och nyllet som blir lite blöt. Resten av kroppen är snustör. Eller vad de säger, det finns ingen dåligt väder, det finns bara dåliga kläder. Så det är tur att vi har väldigt bra kläder. Det är en jävla tur idag då. För idag är det väldigt, väldigt dåligt väder. Team Sporting blir först ut med att fylla pappret idag. Som vanligt är ni heta som strykjärn. Fortsätt så! Den är liten. Fan, så det där ut? Den där fenan såg ut som en regnbåge eller en öring eller någonting. Okej då, vi tar väl in den där i hoven. Ta det lugnt, ta. Aj. Ja, det var definitivt inte de här vi kom för. Ska vi ens mäta den? Ja, vi gör väl det. Det här är ju helt sjukt. 69. Det här var inte en av de 5. Men det är ändå roligt att få lite adrenalin. Nu får den här simma tillbaks. Hej då. Första fisk upp. Roligt med huggen ändå, men inte de vi vill ha. Det ställe vi har kommit till nu, det är likt nu en riktig skärgårdskänsla med måsar eller vad det nu är som skriker och kobbar och skär som sticker upp. Och under ytan så döljer sig stora band av stenar som vi vill försöka fiska emellan utan att köra på, så vi smyger med elmotorn här inne så att det inte ska bli någon propellerfadäs på stormotorn. Det blir lite jobbigt. Vinden tvärvänder så att det blev lä där vi hade tänkt att det skulle vara. Där var vind när vi startade. Så nu får vi tänka lite tvärtom bara, så kommer vi nog att hitta fisk. För jag hoppas i alla fall. För nu har det varit stilt i ett tag och det är alltid lite så här frustrerande och börjar tvivla lite, men så vi behöver ett napp snart. Men det fixar Kalle fram. Kör Black Pike? Ja. Då är vi snart hemma igen. Den här är grov, tror jag. Ja, mitt spö i här. Ja, men du, det skiter jag i. Du, han kommer inte upp. Han är stor, så in i helvete. Nej. Tyst nu. Snacka inte upp fisken. Och han vet. Ja, men han är stor alltså. Han är riktigt, riktigt stor. Nej, det var han ju inte, men men han är stor. Han är fin. Det är bra start. Han kom på tvären in. Så det där är en meter. Fan, vi nötte den här fläcken och som jag sa, det känns stekhett. Vädret är piss, men rätt vad det är så kliver det på en fisk. Förbannat roligt.
Fin fisk, fin fisk. Riktigt vacker. Jättefin fisk. Grattis Jonas. Har du där? Ja. Han är 1 meter. Fan vad bra! Jag hade fel med 3 centimeter. Jag är jävligt glad för jag gissar på 97. Ja, härligt gubbe. Norrlands gädda. Norrlands guld. Ser vi på scoreboarden så är det alltså bara Team Sporting som fyllt pappret medan de andra teamen bara landat varsin fisk. Men börjar man med en metersfisk en tuff dag som denna så känns det nog rätt så bra. Snyggt jobbat Team Upplev! Är den bättre? Alltså inte, nej det var det inte. Ja, men det är ju ingen generalsnitt. Jo. Fan, ni kände så riktigt fin. Ja, jävlar vilka eko där är där. Men tror vi behöver... Ja, skitsamma. Så. 68. Ja, 68 är det. Rostaren, han fick ett litet infall. Han var typ 1 meter djup, sen bara droppade ner till 4,5 meter. Och sen är det ju, vi är ju jättenära land. Så det blev som en ränna här i mitten. Ett grund där, en vik där och sen en ränna. Så bara så switchade jag över till vår structure scan och där stod massor, där stod 4-5 fiskar som ser väldigt fina ut på structure scannen. Så tar rostaren ett kast, bam! Fast den var inte så jättestor. Men det är ju värt att köra upp igen för nu är den borta. Jag är för fan iskall alltså. Rostaren är nog lite het på, men det är ju bicycle pumps. Vi drar i rostaren. Snaskos? Det är ingen snaskis. Den kommer som en... Nej, det är en cykelpump som... Ja, den kliver av också. Han kliver av. Snabb release också. Nej, det här är inget bra alltså. Nej, det är inte värt det. Nej, men vi ska ju dra så att det är skönt. Jävla gött att sitta i bilen och mysa. En timme. Fan vad skönt. Det får bara stilla vara. Vi får ingen här. Nej. Nu är det game over. Nu gör sporting en sporting. Nu gör vi någonting helt galet som ingen annan normala tänkande människa skulle göra. Vi kommer att köra bil i över en timme och flytta till ett annat vatten. Vi tror inte på att vi kan vinna här och ingen kommer ihåg en fegis. Så nu får det bli som det blir. Vi måste lämna. Det kan inte göra. Det är bara små fisk här. En mycket vågad plan Team Sporting, men ni har i alla fall ett fullt papper, vilket är väldigt bra i tävlingen just nu. Kan du de sköna Elvis-tonerna? Jag har inga sköna toner. Känns lite Elvis över det här. Vad säger man? Låt oss bespara de här. Sjunga bör man, annars dör man. Inte om man heter Hank. Då bör man hålla käften. Hellre sjunga än bra. Är det inte så? Jag har en sångröst som bara en mamma kan älska. Nej, inte ens hon. Min mamma är faktiskt snäll. Jo, hon är snäll. Hon är underbar. Fiske verkar inte vara så mycket min grej heller för den. Jo, du tar den här nu. Satsa på musiken istället. Jag har gått och väntat på att du ska leverera. Och jag tror fan att du gör det. Jag är helt övertygad. Väntat på att du ska leverera? Ja, men alltså du pratar vi en gris alltså. Det här går inte. Fiska grynner i klarvatten utan vind. Ja, det har, uppe i Norrland. Det har alltid varit svårt. Här har det varit exceptionellt svårt. Så att vi gör
ja, inte Hail Mary än i och med att vi har stor del av dagen att fiska på, men vi byter taktik helt. Åker till en mar som är skyddad där det sällan blåser upp. Där det har kommit upp fina fiskar för oss tidigare. Så får vi se om vi hittar en gris där istället. Ja. Bra! Shit, den där går inte att på. Så, bra Karl! Yes! Wow! 79 norrländsk gädda. En till! Nu kör vi Martin, nu ska de bara upp över 100. Nu är trött på småfisk. Jag tänkte passa på att visa en väldigt smart grej som Ram Mounts har. Det är de här. Allt bygger på en skena som man lätt kan flytta och ta ur och så. Så det jag gör, trycker ner där och där. Och där är hoven. Och varje gång Karl krokar en ny fisk, för jag har ju fått bli en sån här hovpojk sista dagarna här, så har jag den. Inget rassel, ingen som står på hoven, alltid redo. Det är en suverän grej alltså. Det är roligt när man hittar någonting nytt i båten som man verkligen har nytta av. Så kolla in de här. De verkar gilla starka färger här har vi sett nu. Jonas har 2 hugg, jag har inte haft något. Så det kan vara kontrasten och lite mer färg idag i det här mulna vädret. Kan låta konstigt, men ibland är det så att man måste gå upp i färgskalan. De triggas sådär. Så jag tar en Black Pike McTail och så skruvar jag dit en rödsvart Bigtail på den. Så får vi se om det blir något hugg även för mig. Jag fick superlim på fingrarna. En klassiker. Jag limmat ihop fingrarna en gång. Det var inget roligt. Jag fick ta ett litet rakblad och försiktigt tälja bort dem. För sitter man med superlim på skiten, då är det problem. Vad ser jag på det där? Vadå? Oj. Du kommer ta en 120. Nej, det ska jag inte säga. Jag ska inte jinxa. Jag kommer inte få ett skit på den där. Du snackar. Jag kommer inte få ett skit på den där. Nu har vi bytt lokal. Gått ut lite. Eller gått in i en vik. Där vi fiskade igår. Brände 3 fiskar här fina. Nu ska vi fiska lite närmare land där och testa. Och se om det står fler. Det är bra att om man tappar några fiskar så här på en spot. Så, och de inte direkt satt på ordentligt så kan de faktiskt ta idag också då. Igen då. Så vi får väl hoppas på det. Att de står där ute och är hungriga. Det är en otroligt blöt dag på sjön och teamen har det minst sagt tufft. Men det verkar bli lite uppehåll och vinden har tilltagit. Hur känns det, Rickard? Det känns extremt svårt att fiska om det inte är lite vind. Så vi är mycket tacksamma att det har kommit lite här nu. Och framförallt också slutat regna. Man hinner torka upp lite och komma i fas. Och vi bara väntar på de här lite större fiskarna. Johan har ju snaskat 2 cykelpumpar ju. Som vi bara hade, som du vet, så när man fiskar över 5 meters djup. Man bara väntar på att det ska inte få särskilt många, men när det väl hugger så ska det vara stort. Men i detta fallet har det varit tyvärr fel. Så det brukar ju just sådana här lite åmynningar och så brukar ju vara heta platser vid den här tiden. Kan vara att det har blivit lite för varmt i vattnet.
Men just där du har alltså, lite avrinningsområde, du har lite myrmark och sådär, så när det är vinter och kallt så blir det ofta, det vattnet blir lite varmare. Så att har man lite flyt där så kan man ju komma på riktigt stora ansamlingar av gädda. Så vi hoppas på att det fortfarande gäller. Även om det är betydligt varmare i vattnet nu än på vintern. Nu har vi åkt bil länge och väl till ett nytt regnhak. Det skulle inte regna här, men det gjorde det ju i alla fall. Och det här stället har, ja, vi har ju 2 över 100 här nu, så att vi tror ju på det här. Snart har vi 3 över 100. Ja. Ja, det känns pirrigt. Det ska jag ärligt erkänna. Just nu har jag nervan lite utanpå kroppen. Det kan jag ärligt erkänna. Ja, som en stor klump i halsen. Ja. Vi vet ju att det här är våran chans. Och vi lämnar den andra sjön, en jävla idiotgrej. Men vi tror på det här stället så mycket. Och vi tyckte liksom fisket var så otroligt seg på morgonen där borta. Så vi hade pratat om det här och haft det som en plan. Så som sagt, förut. Ingen kommer ihåg en fegis. Vi har alla vinner och ingen har förlorat. Vi var ju klappsist i förra året. Jet5 gjorde en väldigt dålig Jet5. I år vi gjorde en riktigt bra Jet5. Så skulle vi bomma idag för vi tar en chansning. Ja, då är det inte hela världen. Men du har gjort det otroligt bra. Fiskat väldigt bra de andra dagarna. Och här är chansen till att ta en riktig gris. På grund av avsaknaden av vind så har vi letat oss till en liten mar där det generellt sett inte rör sig på vattnet något speciellt. Men det vi har hittat här, det är våra kompisar från Malmö som står här och snaskar. Så nu får vi bråka med dem här lite. Det är alltid roligt. Fan, det är så tyst här så man kan höra en fan en mygga fisa alltså. Mm. Och det är fan ingen trevligt. Ja, det är ganska mycket fågelflytte. Nej, jag tänkte fisande myggor är inte så trevligt. Nej. Hörru, du tar larva dig. Vadå larva mig? Ja, men jag pratar inte med dig. Ja, nej. Samma riktning igen? Ja. Coolt. Där. Yes. Fan vad grymt. Det roligaste är att eftersom det inte är någon växtlighet att tala om eller något sånt där, så släpper jag ner till botten 3-4 snabba. Botten upp. Och sen ner botten, lyfter 3-4 snabba. 76. Så. Nej, han vill åt det hållet. Sorry. Här uppe i Norrland är det fortfarande vår. Det kan inte ha varit så jättelänge sedan gäddorna lekte. Om man kollar vattentempen som vi är på just nu. Men att vi har ju varit inne i Grundvika och konstaterat att det är inte något varmare där än vad det är längre ut. Hittar man sådana här områden som är naturliga, det har djup runt hela det här flaket. Så det här är ett året runt ställe för gäddan. Och det är ju inte, som sagt, vi har egentligen ingen aning om vart närmaste lekvik är, men troligtvis på andra sidan sjön här. Så det är inga större avstånd för gäddan att gå tillbaka ut hit efter leken. Det är ett jättestort område och eftersom vi fick 2 snabba på samma ankringen i stort sett, så måste vi fiska av lite mer noggrant här. Men det finns mycket kvar att undersöka. Mycket kvar. Böjda spön har även de fyllt sitt papper och tar för tillfället ledningen för dagen. Det är svåra förutsättningar idag och varje fisk är viktig. Team Upplev har endast 1 fisk på pappret, men dock är det dagens hittills enda metersfisk. Hur går det för grabbarna? Ja, då borde det vara ännu konstigare.
på botten. Jävlar. Ja, det var en jävla stor jävla. Är det inte det? Det var även ja, kolla, han rör sig ju. Kolla. Det var en stor. Nej, kolla, här simmar där uppe. Fy fan, vilken gädda. Stor jävla gädda. Här nere simmar. Det var sant. Det var en metersfisk. Där ser du skuggan av honom på SC när han simmar iväg. Han blev rädd när jag kastade betet på honom. Ja, det var ju helt galet. Vi håller på längs den här kanten och har vi sett, alltså visuellt, gäddor stå över botten, varav en var en bit över 1 meter. Som bara stod där som en psykopat och väntade på mat. Ja, fast det gjorde han. Han blev rädd när vi slängde beten på honom. Ja, så, och det är så fruktansvärt stilla så får man lite vind här kan man återvända på de här fiskarna. Men vi ska köra lite för sen såg vi en gädda till. Och jag har noterat dem även på SC:n här då, så de står här inne. Själva prylen är dock då att det är alldeles för stilla här. Så de är ju superskygg och mer eller mindre apatiska. Vi skulle behöva, blir det en vindkantring så att vi får lite fräs på vattnet här, då kan det hända grejer. Skulle tippa 67-68 centimeter. Vi kommer inte långt med den, men strunt samma. En Norrlands cykelpump. Smal som ett streck. Fin ändå. 74 centimeter ska den få simma tillbaks. Så ja. Hälsa mamma. Faktiskt ett bete som har vunnit lite ens hjärta här på denna resan. Westin Bulltees. Härlig rullande igång i vattnet och själv fått väldigt mycket gädda på den. Och Johan han räddade första episoden med 94 tror jag med den också. Så ett skitbra bete. Jag tog igen. Ut med betet. Lång, du kan inte kroka på den där. Ja! Håll i nu. Håll den nere så kommer jag ta den. Ja, det är liten. Det är liten. Det var bara en sniper. Så liten är han inte. Jo, jätteliten. Ja. Jätteliten. Han höjer oss i alla fall. Jävla stark. Gött. Kom igen. Kom igen nu. Kom igen. Ja, för fan vi är med. Jävla skönt. Nya stället. Vi har förflyttat oss från Grynnan. Ska testa lite annat här. Så vi driftfiskar en del här för att söka fisk. Det här var skitskönt att få. För det här det är skitsekt alltså. Så den här betyder mycket för vårt självförtroende. Och fan, vi behövde den här. Och den tar bort våran 60 fisk. 82 centimeter, viktiga centimeter. Och det bästa av allt, jag hade en följare som var större än det här. Följare, den klippte väl bete? Den klippte och slog upp han då, men den satt aldrig. Den här går nu. Det ligger på ett område nu. Hvor det går fra 4-5 meter op til på toppen af 2,5-2,6. Robin fik nu sådan en 80 plus, og havde en mere som klippede bete lige inden. Så 2 fisk på 2 kast. Den ene klipper til hver år. Søger fiske lidt her på det her område. Så behøver at få en opgradering eller 2. Vi har inte så där extremt mycket tid. Vi måste, alla måste vara tillbaka till klockan 8, så vi är lite småstressade. Snyggt Sporting! Er vågade förflyttning kanske ger resultat. Sporting är tillbaka i ledningen, men än är dagen ung och allt kan hända. Jag tänkte prova, det är lite mulligt ute. Disigt nästan och regn i luften, så nu blir det köra lite svart. Tänkte jag. Hoppas på att det kan göra någon skillnad. Vi behöver få upp dem och vi lyckas inte riktigt. Och
Men det är bara hamra. Det hamrar på ställen när vi vet att de står och hoppas på att de får lite grann en huggperiod. Men som sagt då, det är bara att hoppas på det. Och sen så gå på djupkurvorna. Och som vi sa innan. We win it or we fail totally. Sportings bil står inte kvar. Nej, det gör fan inte. Fan, då måste de ha dragit. Vad fan har de dragit? Ja, det finns ju bara en sjö som är... Ja, de kan inte... Det finns ju bara en sjö som är tillräckligt nära härifrån. Bold move. Ja. Men det är bra. Ingen minns en fegis. Så här är. Ja, det är respekt. Vi ser om det kan vara en uppgradering. Jag vet inte. Kan vara. Oj, jävlar. Ja. Men då så. Kontakt. Lite frivrig där. De blir så vilda. Och sen så när man tar in en gädda så hårt så har de ju all kraft kvar när de kommer fram. Någon gång så måste du sluta veva och då gäller det att hålla i. Men här var skicklig på sina huvudskakningar så den gick tyvärr lös. Men en 80-fisk det var det tror jag. Men då kan det finnas fler här inne. En fin liten trevlig mar som vi såg på kartan och åkte in i. De har ingen skarv här uppe i Norrland eller? Inte än. På kusten har de det. Ja. Ja, lokala skarvpopulationer med sin enorma aptit på fisk har på sina håll förödande konsekvenser för ekosystemet och mångfalden under ytan och på land. Det och många andra utmaningar våra fiskevatten och ekosystem står inför arbetar sportfiskarna hårt med och behöver ditt stöd genom ett simpelt medlemskap som gör att de hela tiden kan bredda verksamheten och se till att vattnen vi fiskar i idag även ska kunna må bra och vara produktiva för kommande generationer. Tillsammans är vi starka och organiserade så är vi även handlingskraftiga. Gå med i Sportfiskarna idag. Ja, efter många timmars harvande här utan, jag hade en stöter innan en gädda som var uppe precis vid båten hög så stod vi på det här stället Jonas fick 109. Då var det en som var framme där och nöp till bara. Det är så supersegt som är så snabba. Körde en pigshad nu i snaskagösen och då högg den. Jag skärper krokarna nu för extra säkerhet här. Man högde på snaskagösfärgen alltså. Jag har ju inte fiskat med den på hela dagen. Jag har bytt runt och... Ska det bli en repris från igår om jag sätter på min snaskagös? Jo, jag tror det. Tror du det? Ja, snaska och sen snaskar du på den. Det är bara att jobba på egentligen. Det är ett tufft läge men vi vet ju att det här är ett ställe med stora fiskar så för att vinna det här så gäller det att få stora fiskar. Vi kan inte hålla på och fiska småskräp. Det kan vi göra för att safea en placering men vi vill vinna. Och då är det bara stort som gäller. Ja. Det går inte att hålla på och liksom köra på. Nu är det färdigdaltat Håkan, nu kör vi. Ja. Nu kör vi. Nu ska de upp bara. Nu ska de upp. — 67 va? Ja, då har vi tagit bort en av de sniporna. Vad säger du? Ska vi fiska av den viken här och sen måste vi byta ställe? Ja. Chansningen gick inte hem. Nej, han var soprent. Ja, det var han ju inte men... Det är småfisk bara. Ja, det är fan också. Sen är det ju det, man vet ju inte heller. Är det liksom bara att de stora, det är för dåliga förhållanden så de liksom inte vill kliva på. Eller är de inte här helt enkelt.
Fan, jag har lite... Alltså det har varit så jäkla nice att ha Jola Beirus telefonnummer. Man kunde ringt och snackat lite med han så han kunde trolla fram ett par meters gäddor till oss här och nu. Eller hur? Ja. Vi är på bra områden, det är det som är så frustrerande. Att vi är så sjukt bra vatten. Vi har bra områden. Vi vet att det går stor fisk. Men ja, man ska få dem att hugga också. Här var det ingen hemma. Nu har vi en plan. Vi har 4 spotter vi ska banka av. Vi åker en bit nu igen. Till en lite skystvig som ligger på baksidan och på andra sidan av den här ö vi har fiskat runt. Och med mycket stenskravel och gus och djupvass och allting. Nu åker vi fiska den. Sen har vi ett par andra spotter som vi tar runt. Så nu har vi blivit med en pärlbrand. Och på någon av dem står det en 116 cm som pappa dansken han ska se till den ska till tandläkaren ganska fort. Bra Jakob. Men det är small fish eating och det är aldrig bra alltså. Men det är i alla fall en 75 kanske. Det är i alla fall bra för mojon, eller hur? Mm-hmm. Dagens andra fisk. Buster jerk. Zombie zander eller snaskagösen. Vi vet inte riktigt, ni vet ju för att den finns ju att köpa nu. En krok fick vi klippa av för att få ut den från hoven snabbt. Det är alltid bättre att fimpa en krok och byta den än att fisken lider onödigt i hoven eller så. Så tänk på det, alltid en avbitare i båten så vi kan fimpa krokarna, byta den, fortsätta fiska. Nu har inte jag tid med er för nu ska jag ta en till. Men vi har tid att se vad som har hänt på scoreboarden. Team Sporting leder fortfarande och har uppgraderat 2 av sina fiskar. Böjda spön har fyllt sitt papper och har inte långt till första platsen. Team Sportfiske-giganten ligger på en 3:e plats med fullt papper och 1 uppgradering. Jiggar.nu saknar en fisk medan Team Upplev ligger sist med endast sin metersfisk på pappret. Den är mindre. Så. Ja. Det vet man aldrig. Ja, mindre. Ja, mindre. Mindre, större, mindre. Nej, du behöver inte hålla på den här. Den var inte större. Ja, jag fick en påslag nu igen och det var en mindre fisk. Det var ingen höjning eller något, men den tog ett eget skutt ut ur vattnet. Lite roligt faktiskt. Just nu så ligger vi nog bra långt efter idag känner jag på mig. Jag har också den känslan. Härligt Håkan. Vad menar du? För den sitter nog dåligt som fan. Men det är ingen stor fisk. Jo då. Nej. Det är ingen stor fisk. Han är under här. Den ser ingenting. Det är en liten fisk, men jag tar det bara lugnt. Nej, han sitter inte bra. Härligt. Så jävla skönt att få den där i alla fall. Så jävla gött. Då har vi 2 fiskar. Helt galet. Jag känner att jag börjar tappa. Jag fick spagetti. Jag kände att det inte var någon jättefisk, det kände jag. Men jag kände att vi är tvungna att ha upp fiskjäkeln. Han hängde här ute. För jag kände det där fladdrandet när betet slår mot truten på fisken. Så jag tänkte han sitter bara på en krok och det gör han med. Och det är symptomatiskt för att det är trögt idag. Och fiskarna tar det inte ordentligt utan de bara naggar till. Och då gäller det att ha vassa krokar och sen som vi har från Dart. Ja. Och sen är det lite för Fortuna också att sätta. Ja. Men gud kompis, nu har vi en jäkla fisk. En gädda kvar.
Ja. Och får vi den, då, oavsett hur stor den är, då är jag faktiskt nöjd. För så svårt är det idag. Jag hoppas tittarna fattar att det här är inte lätt. Se till när den är uppe, jag tror den är 91. 91? Ja. Fan vad gott. Den där centimeter kan vara viktig. Den ser väl bättre ut eller? Nej, jag tror det. Va? Ja, men den är fin gädda. Ja då. Ja då. 86. Ja, 86. Ja, det var ju lite halvt förlösande efter flera timmar utan en fisk i båten, så knäpp denna på riktigt fin ryggbred, vacker gädda. Norrlandsgädda. Riktigt gött. Ja, härligt rostaren! Fan vad bra! Nu fick vi upp geisten i den här jävla båten igen. Skitbra. Oh Jesus. Han var helt tosig. Du, hämta mussan! Har du fisk? En generalcykelpung. Är det det? Tror jag. Ja, men det säger du alltid. Kan du inte ta ner spöt så vi slipper ha han i ytan? Det är 67 centimeter. Ja, men det är en cykelpuff, men skitsamma. Den är ju ändå okej. Den ser rätt lång ut ändå. Nej. Ja, den håller inte en måttet ens. Den sitter felkrokad dessutom. Gör den det? Ja. Du är het röstan. Fan, jag har haft ett hugg på hela dagen. Snacka. Den är rätt fet. Det verkar nappa lite till slut i teamens vatten de valt idag. Sporting gjorde ju en vågad förflyttning under dagen till ett annat vatten. Hur går det för dem egentligen? Tio timmar i konstant pissregn. Konstant regn i 10 timmar. Det är inte något drömscenarium, det kan jag säga direkt. Jag tror man har schyssta kläder som man håller sig törr på kroppen. Men nu armarna, händerna och skorna börjar bli ganska fina. Jag föranmäler en sjukskrivning idag, går det bra? Va? Jag föranmäler en sjukskrivning till på måndag. Det är garanterat bedrövligt fiske överallt idag. Det handlar om det är bara vem... Den der har fått kikkerfisken vinner hela skiten. Så är det tyvärr. Vi ligger 4 lag så alla kan vinna. Så dem som får den stora fisken idag får till det, de vinner hela skiten. Och det är, än så länge är det inte oss, men vi har fortfarande 1,5 timme kvar. Jag tror det kommer bli avgjort på en fisk. Det här vädret är helt... det är länge sedan jag var ute sådan här. Alltså, det regnar hur mycket som helst. Jag har gjort i över 10 timmar. Det är inte mänskligt. Det är bra för vattenståndet. Ja, det är bra för vattenståndet i och för sig. Det är väl bättre att det blod här räknar så här mycket. Vi behöver vatten. När ni är ute på sjön så finns det 2 saker som ni absolut ska tänka på. Den ena, det är att ha flytväst. Vi har alltid på oss flytvästar när vi transporterar oss från A till B. Brukar ta av dem när vi står och fiskar, vilket man kanske inte ska, men det är så vi gör i alla fall. Så fort vi transporterar oss så är det på med flytvästen igen. Och den andra delen, se till att vara försäkrade. Båtarna är dyra, motorer, ni såg ju här vad vi hade med vår Talon, prylarna i båten, elektroniken och så vidare. Svedea, ett fantastiskt försäkringsbolag. Kika in på deras sida, kolla vad som skulle passa er. Ring dem, bra kundtjänst. Kolla så att ni har den försäkringen ni behöver. Ifall att olyckan skulle vara framme så står ni inte den med skägget i brevlådan. Som Jonas Milton. Storskägget. Det är ju 3:e pappersfisken. Ja, den förtjänar att hova. Alltså det där var ett hugg alltså. Dra åt helvete vilket jävla hugg det var. Har de stora någonting att lära sig eller?
Nästan oförskämt liten. Jag klarar 70. Va? Ja, 70 centimeter. En liten rackare, men fortfarande jävligt roligt. Off you go! Du skriver upp den. Ja, det där var en liten rackare. Med. Ja, jag är med. Kommer. Lazy jerk. Zombie perch. Den är grossa, Björn. Vad är den? 70? Ja, den är mer. 73. Jävlar! En toppfisk. Fantastiskt fina fiskar. Den ska få simma tillbaks. Så ska vi ta en ännu större, typ en 74 eller kanske 75. Det vore något. Hej då. Jag fick en fisk, Björn. Bra där! Och 8 timmar sist. Sen sist. Något sånt där. Bra där, jiggar! Nu har även ni fyllt pappret. Tyvärr räcker inte dessa 70 fiskar långt i denna tävling, men ni verkar ha hittat fisk. Nu ska bara de stora hugga. Det har inte hänt något så jättemycket. Vi tog beslutet, vi fiskade av ett par ställen innan vi tog beslutet och avslutade. Vi har fått 3 fiskar i alla fall på det stora grundflaket. Istället för, vi känner ju inte till andra ställen, istället för att panikdra iväg och försöka hitta någonting och så kanske inte är något bra och så blir pannkakavet. Så vi ligger och nöter här nu. Vi har ju fått fisk här innan. Vi har ju fått fisk här innan och vi har fått 3 fiskar på pappret. Jag kan väl tro att det inte kommer att räcka till med tanke på storleken de fick igår här uppe. Vi var inte här igår. Men det är nog ingen mängdfisk idag för någon. Det tror jag inte. Det är bara att man slog över 3 över 80-90 av all liksom för att ha en tätkänning i dagens tävling. Eller så har Upplev gjort det igen och har över 3 meter, det vet man aldrig. De har gjort det. Vad sa du? De har gjort det. Ja, de har säkert tagit någon meter fisk idag också. Sen har du giganten som har... ja, de halkar in på ett bananskal som vanligt. Hela vägen upp. Ja, det är hårda bud i Mellerud. Det är liksom... Ja, du är så hetsig. Ja, du har det, men han kan lossna också. Jag vet. Ja, så yvar inte nu. Åh jävlar vad han håller på. Vad fan händer? Han har väl lossnat förstås. Vad händer? Han har lossnat. Det är ju det. Här är han också. Var han stor också? Nej, han var inte stor. Vad säger du bara? Han var säkert 97 eller något. Vad sjukt alltså. Och kasta över med jerk. Det kanske var grejen. Jävla skönt, fullt papper, gubbjävel! Fan, jag vill klå dig egentligen, jag vet inte. Ja, jag fick för mig den vansinniga dårskapen och slänga på en jerkbait och kasta. Ja, för det är dåraktigt. Nej, det är inte dåraktigt. Men första kastet så högg den gädda. Andra kastet högg den gädda. Och sen så gled vi över samma ställe igen och då högg den här. Snyggt Upplev, fullt papper och ni tar täten för dagen. Det är ju så där när man håller på med det här gäddfisket. Man kan ibland smaska på en sån här. Den är ju fin alltså. Det är alltså gäddmat vi ser framför oss.
du fått någon regnbåge på spinn för? Nej, det var... Jo, det har jag ju. Jo, I alltså... sådana där sjöarna. Vi hade ju en egen sjö i fiskklubben, så det har jag. Men ingen... Det här var pers. Var rätt fin. Regnbågen, som sagt. Han ville ha en Wolf-Kickshad i snaskargörsfärg. Och har funkat här. Den bankade på. Om det inte fanns någon morgondag. Och jag gick upp i full extas efter att det varit ganska trögt idag och trodde jag hade en bättre gädda på. Det kändes dock märkligt. Det var en väldigt svängig fight. Och sen dök den där upp. Så det var en viss besvikelse. Men samtidigt var det kul att få en sån. Det var en riktigt rejäl regnbåge där. Ja, den var fin. Kul. Vad jag för gott med rygg alltså, för satan. Jag heter Hank the Tank. Jag är på hjärna. Men jag har ingen. Ja, jävlar vad jag brände den! Ja, jag såg den, men den hög bara i skärm. Ja. Den hade höjt oss. Ja. Big time, sa jag. Den var inte stor alltså. Ja, den var över 70. Ja. Du, snacka. Det är så kul att fiska gädda. Ja, vad säger du, Jonas? Det är så... fan, det går lite fort. Men mitt mjuka spår. Jävlar vad den snaskar. En cykelpump. Ja, den är rätt låg och smal. Va? Nej, ja, det är en cykelpump, men den är nog över 67, tror du inte det? Jo. Tack. Tack. Alltså så en jävla king nu. Ja. Alltså, jag känner det fan. Alltså jag känner, alltså vilken specialist. Alltså man hittar liksom de här små guldkornen. Man kollar i boxen, kollar av vattnet. Vad heter det? Jag känner av strömmen. Det blir en jävla fint strömzon här. Och så kastar jag ut. Snask. Klockan klämtar. Klockan klämtar. Skit i det. Fan, vi har ju fått lite fisk nu. Vi är jätteglada. Jag lovar, jag har en liten känsla att nu har vi hittat rätt bete här. Vi har kanske hittat till med rätt plats, för här händer det i alla fall någonting. Lite tur. En metersfisk som kan få oss rakt upp. Så nu flyttar vi på oss. Jag tror vi gjorde bort oss big time att vi drog. Men som sagt, man kan ju aldrig veta förrän man har provat. Så att... Fast i det här har vi ju gjort eftersom vi kan fått någonting. Ja, jo. Har vi fått en 107 och en 103? Ja, då hade det varit det bästa beslutet man har gjort i hela sitt liv. Men... Det är ingenting som säger att vi hade fått ett skit mer där borta heller. Men det var ju ändå mer kontakter. Det var jo, faktiskt. det är klart det var. Men vi fick ju liksom vi fick ju bara 3 eller 4 fisk på 3 timmar. Det är den sämsta fiskedag för de sista 10 åren. Alltså det liknar ingenting. Ösregn i 11 timmar. Ja, hade varit hemma hade jag inte klivit ut av bilen, kan jag säga direkt. Jag bara glömde. Never in a million years. Jag har lagt på soffan och kliat Bombi på magen. Ja, han tyckte det var en mycket bättre idé. Vad fan är det där för jävla regn på vattnet? Det där? Ja. Det där är hotspot. Utmarkerad? Ja. Fan vad smidigt. Jag når snart till hotspot. Fan vad smidigt, det vet man ju om man ska fiska någonstans. Ja. Kolla nu. Vi behöver ju lite hjälp från ovan. Där. Nu säger det bara boom. På dig själv. För fan. Kan det inte bara regna lite eller? Ser jag ut som en sur hund eller någonting? Alltså...
så jävla... Jag kan ta med det här, Björn. Jag skiter i det där. Du får bara fiska själv. Våran kameraman har bott under en Ikea-kassa hela dagen. Och vattennivån i den här sjön har stigit till 2 meter. Men han passade jävligt. Var en douche eller? Det var en douche alltså. Men fan vad roligt det var. It's a good look for you, my friend. Fan, jag har aldrig varit med om så här mycket vatten i hela mitt liv alltså. Inte ens när jag badar. Vet du vad det ljusa med det hela är? Nej. Du får i alla fall ingen fisk. Då hade man ju varit kladdig om händerna och grejer. Alltså, ja du dina händer ja. Jävla primadonna alltså. Oh. Ja, vi vet alla hur svårt det är att hålla humöret uppe i sånt här väder. Jiggar.nu verkar ha brutit ihop här på slutet, men humöret är i alla fall inget fel på. Nu är det inte många minuter kvar av Gäddfemman 2019, men så länge betena är i vattnet kan vad som helst hända. Ingen förbättring med den här fisk. Ja, det kanske. Nej, skit i hovet, skit i hovet. Den snurrar bara upp sig. Ja, men jag. Så. Och jag sitter så att det gick bra. Ja, det är ju 10 minuter kvar. Och vi har väl kämpat så långt vi kan. Vi har i alla fall fyllt pappret plus några små till. Och vi hade ju hoppats på lite uppgradering här nu på eftermiddagen. Men det är blött. Det är kallt. Det har varit en lång dag. Men det har varit härligt i Norrland. Vi fiskade på ett helt annat ställe igår. Och vi hade ju chansen. Det var ju valfritt idag. Vi kan åka tillbaka dit. Men vi insåg att chansen för att få en 100-plussare var större i den här delen. Så vi gick in för det. Men det gick vi nog bet på. Det är ju toknöta här nu. Alltså bara toknöta och hoppas på att... Ni ser ju själva hur det ser ut. Bleke och surregn är lika med surt fiske. Inte sura gubbar, för vi är inte sura, men surt fiske blir det. Det var tufft idag. Jag har ju som sagt fiskat om det här vattnet idag där vi hade sån succé förra gången vi var här. Och sen har vi nött på. Och vi har faktiskt lyckats ta en metersfisk idag och en 91, det är bra. Sen har vi en 75. Vi skulle verkligen behöva byta ut den nu, men det verkar mycket svårt. Men vadå? Allt kan hända så länge skiten är i vattnet, som vi brukar säga. Då är det bara att... Det är bara att köta. Ja, jag tycker du pratar för mycket. Fiska bättre istället. Okej, då försöker jag med det. Visst nu. Kom med nu då. Den här är fin. Yes! 70 han ryker i alla fall. Ja. En jävla vassgädda ska man behöva dra till med. Jättefin Norrlandsgädda igen. Fan. Ge mig en puss då. Jag visste du ville. Här på slutet. Det var fan en viktig fisk. Det var i alla fall. Åh jävlar, han bajsar. Kolla. Skor och brallor och båt. Vilken jävla grisöda. Fan vad det stinker! Släpp den så vi får 10 kast med nu. Vad fan luktar. Nej, sluta lipa nu. Upp och kasta ett par kast med. Kom igen nu. Vi hinner ta en till.
Men jag vill passa på att tacka alla tittare som har följt oss. Våra medtävlande. Det är ju 4 underbara lag till som jag har haft riktigt kul med vid sidan om. Duktiga fotografer som står ut med väder och vind och allt oss. Vi får packa upp för år. Ja, vi har en liten deadline. Vi ska vara inne. Vi har lite bråttom in till deadline. Så att vi har lite åkning innan. Tack så hjärtligt mycket. Tack så mycket. Ses vi igen. Man ska aldrig säga aldrig, men jag tror vi blir sist. Men hoppet är det sista som överger en. Så att jag säger till Lubbe just nu att han hoppar över i Sportings båt. Där minorna är en helt annan än i Gigantens båt. Så att grattis säger vi från Sportfiskegigantens. Hej då! Ja, nu är slutfisket. Äntligen 11 timmar i spöregn, dyngsyre, händer och fötter, skor, knopparna som tog och tör. Men vilken fruktansvärt tuff dag. Vi lyckades att skopa upp en fin här med 10 minuter kvar, så tycker jag ändå vi har fått till det ganska bra. Jag tror tyvärr inte kommer räcka för vår del. Vi kommer nog säkert hamna, jag gissar på att vi hamnar 3, kanske 2 om vi har jävligt tur, men jag instämmer, jag tror det är samma utgång och samma som Stefan tror där. Vi vill passa på att tacka alla som har följt den här produktionen och har hejat på oss. Tycker det har varit fantastiskt roligt och vi ser fram emot nya utmaningar i framtiden. Ha det! Ha det bäst! Bra jobbat! Bra kämpat partner. Bra jobbat. Bra jobbat. Det var allt ifrån oss. Gäddfemman 2019. Blev inte som vi hade tänkt oss. Nej, inte riktigt. Men så blir det ibland. Det är fiske. Vi har gjort i alla fall allt vi har kunnat. Och grattis till vinnarna. Jag hoppas att ni har tyckt om att titta på den här årets upplaga. Och till er tittare. Skicka oss PM vad ni skulle vilja se av nästa års gäddfemma. Vatten, tekniker, ja, you name it. Era åsikter de är fan bra. Det är ju för er vi gör det här. Yes. Så skicka PM, skicka mail och kommentera. Och framförallt, glöm inte att subscriba på vår kanal. Tack för att ni tittar. Bye bye. Ja, vad ska man säga? Totalt sett över de här dagarna, så 4 dagars fiske, så hade vi en superplump i början. Vi missade våra stora fiskar och det var bara, vad ska man säga, det var skit alltså. Det kändes så surt att missa 3 stora fiskar första dagen. Men sen har vi bara vänt på det. Fiska bra i skärgården. Och sen när vi kom hit, då gjorde vi en kanoninsats med ett fantastiskt resultat på 316 cm på 3 fiskar. Idag har vi åkt tillbaka i det här skitvädret. Lyckats ta en metersfisk, en 91 och en 75. Så vad ska man säga? Jag är jättenöjd med vår insats. Ja, jag är också, vad säger du? Jag är också nöjd. Fruktansvärt nöjd. Nu, det bara verkar hela kroppen. Det måste det göra på dig med. Skicka iväg ditt sista. Man måste alltid ta ett kast för mormor, det är sen gammalt. Ja, vi ska snart ta sista kastet. Det är väl, nu är det bara att bege sig in till uppsamlingsplatsen och bege sig hemåt den långa resan. Och tack alla tittare för att ni har följt den här serien. Tack som tusan. Hoppas ni har hejat på oss. Ja, får vi se hur det går. Vi har gjort vårt bästa. Ja. Skägg, idiot. Ja. Jajamän! Så yeah! Fan, han har en slang. Kom, det ena måste ju vara. Men det är inte det. Vilken ross! Vilken klump! Kolla det där! Oj, vilken jävla hjälpa! Yes! Den här kan vara bättre. Den här måste vara bättre.
Såja! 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 Så fint. Det är fint. Det är jättefint. Ja! Då var Gäddfemman 2019 till ända. Teamen har kämpat tappert in i det sista trots en riktigt tuff finaldag. Det har varit spännande genom hela tävlingen, men endast ett lag kan få med sig pokalen hem till sin butik. Mina damer och herrar, er vinnare av Gäddfemman 2019, slaget om Norrland, är... Try to catch me howling at the moon. De började med en sista placering första dagen, men har sedan dess bara klättrat och står idag med en vinst i bagaget. Grymt jobbat! Tar vi och kikar på dagens scoreboard kan vi se att Team Upplev och Team Sporting faktiskt landade på samma poäng, men eftersom Upplevs metersfiske är större än Sportings topp på 97 cm så får de dagens vinst. De andra teamen lyckades inte riktigt att hitta fiskar som var långa nog denna dag, men med dessa förutsättningar var det inte en lätt match. I Gäddfemman-poängen kan vi se att Team Sporting lyckades försvara sin ledning genom hela tävlingen och får därför 5 poäng. Riktigt starkt jobbat. Efter Sporting finner vi Upplev med 4 poäng med riktigt fina fiskar på topp. Slår vi ihop Gäddfemman och dagspoängen så ser vi att Upplev och Sporting hamnar alltså på samma poäng, där Upplevs 109 i bagaget tar hem hela Gäddfemman 2019. Sporting har fiskat jämnt genom hela tävlingen men snubblar tyvärr på målsnöret i år. Men kan vara stolta över sin andra plats. På tredje plats finner vi alltså allas våra Skånepågar från Sportfiskegiganten. De började otroligt starkt första 2 dagarna men drabbades av lappsjuka som Böjda så fint beskrev det de sista 2 fiskedagarna. Riktigt bra jobbat! På en 4:e plats finner vi Böjda Spön som haft svårt att hitta de stora fiskarna men som förmodligen fått flest gäddor under tävlingen. På en sista plats finner vi förra årets segrare Team Jiggar.nu. I år räckte det inte till och de stora fiskarna var för få. Men Jiggar har förmodligen tävlingens tyngsta fisk med Björns tjocka 101. Bra jobbat samtliga team som tillsammans med oss i produktionsteamet vill tacka våra kära sponsorer och alla er som har tittat och följt den här roliga och spännande säsongen. Kommentera gärna vad ni vill se i framtiden och glöm inte att följa Tackle Shop Productions YouTube-kanal och Instagram så ni inte missar kommande produktioner. Jag heter Lubomir Lubbe Pytel och du har tittat på Gäddfemman 2019, slaget om Norrland. Gäddfemman 2019 presenteras av Ram Mounts, Mojo Boats, Humminbird, One Boat Network, Minn Kota, Sportfiskarna, Svedea och Finnval och av Svartzonker, Pinewood, Westin, Wolf Creek Lures, Rapala, Abu Garcia, Savage Gear, Gator, CVC, Fly Dressing, Darts AB, Costa, Ursut, Daiva, Grundens.